오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Det ska bli riktigt fint när föräldrarna kommer på besök och det är klart för hajsfest. Både tisdag blev eleverna delt in i dugransgrupper och fick pröva allt från skogsarbete till frattbolaget. Ja. Allt för äppelslangen sin skyld. Allt för äppelslang. Ja. Do you have a nice day? Yeah. A very, very nice day? Very nice day. Ah, good. Det var ikke meg i hvert fall, jeg hadde minste kniven. Nei, jo. Nei, jo. Bra. Jeg har løpt. Ja, du greier jo ikke det. Så ser vi. Han var jævlig født. Her baker vi flatbrød til noen gamle tradisjoner. Ja, ja, ja. Ok, så han... Her. Så lurer jeg på resten. Selv om tradisjon var i fokus denne dagen, var det også noe litt utradisjonelle element som ikke var regi av skolen. Fortere! Fortere! Fy faen! Det går sakte, Magnus. Det går sakte. Tell me about your plan, eh? You good, man? Got nice clean hands. We've got to clean them somewhere. That's a perfect opportunity. Wait, what? Okay, go ahead, guys. Okay. Are you tanning yourself? Det var ikke bare elever når de tilsette som var i aksjon denne dagen.
5,8 kilo. Hela grejen är listan. Ja, men det går så mycket färsa sig så. Ja. Här ska jag plocka för dig. Ja. Vad ska du ha? Ska fyra. Ja, väl. Så då skulle allt vara till rätta för en fin husfest. Ja, så såklart jag kan bli. Vi lärde dans i stallet. Kulturen är de samma personer.